Hej på allesammans och välkomna till dagens video. När ni ser den här videon är jag troligtvis i Costa Rica, men just nu är jag hemma i Stockholm. Idag tänkte jag spela en ganska kort video. I dagens video tänkte jag göra en review på den här produkten från The Ordinary, som det finns mycket bu och bä om. Och tänkte egentligen bara dela med mig av mina åsikter. Den heter The Ordinary, och hur tar man det här då? Niacinamide 10%, zink 1%. Det där niac, lalala, det är någon slags här. Jag tror att det är B-vitamin, om jag ska vara ärlig. Det står att det är en high strength vitamin and mineral blemish formula. Jag länkar även den här produkten i beskrivningen om ni vill checka in den. Så här ser den i fall ut. Den består som en liten serum typ. Oj gud vad fast den satt nu. Men gud, bara för det får jag inte ens upp den. Men den ser ut så. Det är som en genomskinligt serum typ. Och sen så är det en pipett. Jag kan visa på den här andra bara att jag har inte fått upp den första, så ser den ut liksom. Det här är dock en koffein grej, jag kan länka den här i beskrivningen också. I alla fall, den här ska jag prata om idag. Jag har ju så mycket bra om den här. Och blev så taggad och alla sa att den var så bra liksom. Beställde hem den från Lyko, länkar sagt i beskrivningen. Testade den i typ 2 veckor och inte så bra. Ni ser mitt blemish, det är typ en finne jag har här. Den är troligtvis från det. Ja, alltså jag använde den i 2 veckor. Och jag kanske inte borde använda den egentligen längre. För att kunna göra en full liksom utvärdering, absolut ja. Men jag vågade inte använda den längre för att min hud alltså blev helt galen. Ni ser att jag kan zooma in så ni får se. Kanske är lite äckligt egentligen att se såhär närbilder på någons hy. Här har vi, nu har också täckt lite grann till och med. Alltså det är ännu mer syrligt för att jag inte har smink över. Här är en finne. Det här hade jag som innan. Här, allt det här på den här kinden. Det enda jag hade innan var de här märkena precis här. Annars, allting annat är, har jag fått efter att jag använt den där 2 veckor. Ni ser, det prickar överallt. Och jag brukar, alltså annars har jag använt bara produkter som jag har haft innan. Så allt annat är, det enda nya jag har haft, det är den här produkten. Och den är något jag lastet. Och det är den här produkten som jag har använt precis under ögonen. Så att den här, ja, jag tror fan inte att den här är det, för att jag brukar inte dra ner den så långt. Jag brukar alltså verkligen bara ha den här. Massa nya finnar, och det enda jag egentligen har gjort annorlunda är att börja använda den här. Så jag misstänker att det är den här ganska direkt. Vilket är sjukt tråkigt, för jag har dött så mycket bra om den. Och sen så bara blev det så här. Hur jag har använt den då är att jag har lagt liksom ett tunt lager i hela ansiktet, förutom liksom runt ögonen precis. Både på morgonen och på kväll i 2 veckor. Och det här blev resultatet. Alltså jag tycker den är ganska skön att lägga på, för att den typ strömmar åt hyn. Och jag har inte fått någonting i pannan, och det är väl bra liksom. Men jag har fått så mycket konstiga prickar, och det känns bara så tråkigt. Nu börjar vissa liksom faktiskt bli lite bättre. Det är liksom små prickar överallt, och det man känner sig bara ofräsch. Och vad fan är det här? Alltså, om jag tittar här, det enda man ser är den här jävla röda fläcken. Alltså, ja. Så det är egentligen min åsikt om den. Alltså, skön känsla, absolut. Lätt att applicera, prisvärd, men funkar verkligen inte på min hy. Så jag kan ju inte säga så här, den funkar inte för någon, för att den hade väldigt bra reviews och den funkar säkert för några andra. Men för mig funkade den verkligen inte. Testa och se ifall ni vill. Men ifall det också får massa prickar efter 2 veckor, så funkar den nog inte heller för er. En annan produkt jag testat som inte heller funkar för min hy, det är Ida Vares brunt av soldroppar. Vilket är sjukt tråkigt, för att den produkten, alltså själva affärsdelen, tyckte jag var sjukt bra. Men det är samma koncept, man pluppar i liksom med en pimpett också, det ser likadant ut typ, i en ansiktskräm och blandar ut, och så blir man liksom brun i ansiktet gradvis. Och den, ja, skitnice grej, men det funkar inte heller. Så ja, det var väl allt för den här videon. Väldigt kort och koncis, men jag tänkte att jag skulle göra en review bara för att den här är så himla omtalad. Så ni får väl ha det så bra, så hörs nästa video.